Varför valde ni gymnastik som sport på Stadium Sports Camp? Vi valde, vi håller på med det på vår fritid och vi tycker det är väldigt roligt. Så. För det är roligt att göra tricks och volter och jag har kört gymnastik i typ 1,5 år. Så. Jag också, det är roligt att göra volter och köra tumbling och trampolin. Vad är målet med gymnastik? Alltså, ha kul och lära sig nya saker och vara med vänner. Och, ja, så. Vad är drömmen med gymnastik? Att bli bra. Ja, bli riktigt duktig och typ tävla i stora tävlingar och sånt.